Jag tror att Roy klippte en kärlekshistoria, om det nu var den. Och då satt Bosse och jag och tittade på det. Vi gick ju på den, på en kärlekshistoria som blev en klassiker i. Och då, vi satt på KB först och sen gick vi på Saga, där den gick. Och vi upptäckte ju ganska snart in i filmen att, för Roy var ju Bosses regiassistent. För Roy berättade att han hade frågat Widerberg, kan jag bli din regiassistent? Hade Roy, eller Bosse tittat och så han sagt, ja, det går utan att känna honom. Man tittar lite på honom och så, ja det kan du vara. Och så blev Roy det då. Så gick vi på en kärlekshistoria på premiären. Då stod Kalle Boman och Roy och dem. När vi kom ut där, när vi satt in i filmen så sa jag, vad tycker du? Ja, sa han bara. Och då förstod jag att han helt enkelt tyckte att det såg jävligt bra ut. Och som alla begåvade människor kände liksom sorts konkurrenstänkande helt enkelt. Va? Så när vi kom ut där så stod Roy och Kalle där och han var ju väldigt intresserad Roy av Bosse och även jag tyckte så att han sket i alla andra som utan han liksom kan inte komma över och vi går härifrån. Så här, vi gick och så gick vi ner på KB igen och satte oss och så sa jag, vad tyckte du då? Ja, han ville då inte liksom riktigt erkänna att, att det var begåvat gjort. Så han sa, han lyckades med de unga men inte med de gamla. Det var inte bra. Och det var ju då föräldrarna till de här två. Det var också jävligt bra. Så att han ville helt enkelt försöka hitta något fel på filmen. Sen, om det var när Roy, vad det är för jag berättade, klippte den eller någonting annat. Då satt Roy och jag och Bosse framför Roys klippmaskin. Och då berättade Roy om Jo Hillström från Gävle. Att han skulle göra en film på en... en grabb som åkte över till Amerika och sen blev oerhört aktiv i IWW, den här Industrial Workers, vad det nu hette. Så att när jag hörde det där så ringde det till i mig och då tänkte jag att det där måste jag göra. Om inte annat för farsans skull. En svensk kille från Gävle som åker över och organiserar arbetare i Amerika, det är min grej, det är min roll. Så när vi kom ut på gatan så såg jag att Bosse också hade blivit intresserad. För vi var ju på väg till Amerika rätt mycket i våra tankar och vår planering. Efter ett bira så flyttades jag in på Malibu Beach. Jag skulle bli den nya Marlon Brando. Så att Paul Kohner som var mitt agentkontor också, han hade Henry Fonda och Max von Sydow, arbetade stenhårt för att jag skulle bli den nya. Och jag var då under den tiden mellan, efter Joel, kanske den mest eftersökta unga skådespelare i Europa. Och så varenda jävla regissör. Att det blev så lite det berodde på att jag kunde göra bland annat internationell karriär hemma. Jag kunde jobba med Ingmar och Bosse. Det fanns ju ingen anledning så att säga att göra en B-film. Och det var ju aldrig tal om att jag skulle suga blod eller spela pirat och sånt. Utan skulle jag dit så skulle jag ju... Så gjorde jag ett par filmer, bland annat den du nämnde. Men det var för att jag skilde mig så jag lämnade landet. Så att säga. Det hade inte med film att göra utan det var helt privat att jag ställde upp en ganska dålig film. Men då sa vi när vi kom ut på gatan att det här ska vi göra, det här gör vi, det här tar vi från Roy. Och det gjorde vi då, så att han ringde upp Roy och var närvarande och sa hej Roy, trevligt och så. Och jag vill bara säga en sak, att Berggren och jag sitter här och vi har ju planerat lite om den här, jag kanske sa fel namn till mig, Hillberg eller Hillström. Så att vi tänker göra den, vad säger du om det? Och Roy som var väldigt snäll och respekterade Bosse väldigt mycket. Sa ju ingenting i stort sett utan han lät oss göra den. Och så gjorde vi den.